Kära tittare och lyssnare, KHKaren här tillbaka. Sitter här med Magnus Olsson, juniorlagets tränare, framför mig. Välkommen Magnus. Tack. Det är Magnus, ny seger 8-0 borta morgon senast. Nu nya uppgifter, vad är det som väntar oss här i helgen? I helgen lördag är det Tyringe för J20 nere i Hässleholmstrakten. Vi åker dit för att ta 3-2 nya poäng. Så ser det ut bra uppifrån, så att säga, alla intakta i truppen och så vidare? Ja, lite småskavanker på någon, men annars är allting fit for fight. Du tror att vi kan ha goda möjligheter att fixa ytterligare ny seger? Definitivt. Hur ser det ut för J18? J18 har en seriefinal här på söndag 14.00 mot Oskarshamn. Oj, oj, oj. Det kan bli en riktigt bra match med andra ord. Det förväntar vi oss. Grabbarna är laddade och gått bra i veckan på samtliga fötter. Så att de ska få hett om öronen och Oskarshamn när de kommer hit. Då hoppas vi på att folk slutar upp här ute till Norrena och stöttar J18 också. Det ska de definitivt göra, och de ska även komma tidigt och kolla på, eller sent, för det är från 2-laget spela efteråt. Så. Tackar dig så jättemycket för detta Magnus, och önskar stort lycka till. Och glöm inte, you know, walk long för. Det är vi som är KHK.